Hoja med. Skott som han håller i sig. Podsins bakom Hanas buren. Kämpar och sliter. Ragnevad har ju väl knappt för att spela Jakobsson. Sundman skjuter, Lindman täcker pucken som landar utanför banan. Oskar Jakobsson som har i pucken för Gats. Bra spelat, Dojamäk kan skjuta. Pucken utanför Ragnvalds kasse. Och så hämtar Sten som pucken. Möjlighet för Fortström och så är det tur och hur kan han missa den? Dojamäk för... Gats mot Lindell. Det är Hanna som kommer loss med pucken. Stensson kommer i möjlighet att skjuta. Sen i anfallsläge har Nikita Rein emot sig. Hanna som ett litet längre anfall här nu. Och Stensson skjuter på skridskon. Och Ludvig Nilsson som skickar iväg. Erik Hansson för Hanhals. Backman tappar pucken, nu får Schelin en ny möjlighet och då skjuter han över. Fint försvarsspel hittills, därför har vi ju heller inget mål när vi har passerat halva den första perioden. Ofta man täcker och styr undan puckar som går utanför isen och där kommer ett farligt läge för Hanhals. Bra gjort av Schelin till Forsström. De skjuter mot Isak Ragnevald som väljer att hålla pucken. Då har vi 4.28 kvar i Arena Grosvad. En nytt avslut kommer. Så många alternativ och Ludvig Nilsson så kan han själv och byter. Och Hanals. Det är en bra möjlighet. Jenskottet kommer. Suravski räddar. Podsins åker och så studsar den illa för Ragnevald som hamnar lite ur spel. Möjlighet då för Gats och så räddar han med benskyddet. Ja, men det var ju en ganska jämn period, åtminstone första 10-12 minuterna. Sen är ju känslan att det slog över lite till Hanals fördel. Vi ser att Victor Lindman, Gats back som ju har varit in och spelat en stor del av den första perioden. Victor Lindman, ja, vad summerar vi kring den första perioden tycker du? Nej, riktigt dålig period faktiskt. Står och titta på. Låter dem göra lite vad de vill. Men känslan härifrån var att det ändå var en ganska jämn period halvvägs in i alla fall innan de kände som de tog över lite grann. Ja, i så fall är det bra för vi vet att vi kan mycket, mycket bättre. Så det får vi ta fram i andra perioden. Vad tycker du skiljer från den här matchen när ni får möta ett lag från Hockeyettan mot matcherna som har varit till exempel mot Kungälv? Ser du någon skillnad? Ja, men det är väl att de mycket smartare bedömningar vart man lägger puckarna när man inte har tid och inte lika mycket misstag. Tack för att du stannade till, Victor Lindman. Lycka till här. Tack. Nu i andra perioden. Victor Lindman. Tack. Alltså viktig back i Gats. Han var inte alls nöjd med den första perioden. Så han delar inte alls den synen som jag tyckte att Gats gjorde det helt okej i första perioden. För Hanhals då med 0-0 efter den första perioden och Alexander Stensson, tack för att du stannar förbi. Vad tycker du om första perioden för Hanhals del? Nej, men lite slav tycker jag. Vi har lite svårt på mina matcher, tycker vi har haft någon vecka här spelledigt, så ändå en sluttal bra, kommer ner och pressar dem ut, så kan bygga vidare på det i alla fall. Har ni blivit påverkade av? Det har ju varit väldigt turbulent i Hanhals, nästan den klubben har snackats mest om senaste veckan i Hockeyettan. Hur har ni påverkats med tränarbyte och allt som har hänt? Nej, men all publicitet och vår publicitet, eller vad man säger. Vad tänker du nu då, fortsättningen här inför period nummer två, resten av matchen? Nej, men vi ska hålla oss till vår gameplan och nöta ner dem och det kommer att vinna konceptet för oss. Så tugga hårt och djupt så går det till vägen. Tack för det, Alexander Stensson. Lycka till med den uppgiften och vi kan alltså konstatera att vi har 0-0 efter den första perioden mellan Gats och Hanat. Bra gjort av Backman som vinner pucken över på andra kanten. Nu kommer skottet, Suravski håller den. Söker Albin Stormen, Gats ska ta pucken istället och så är det bra läge för Alexander Hoff mot Ragnevad som ser pucken. Möjlighet för Albin Storm. Han väljer att vända tillbaka lite av Olbing som han spelar också. Olbing! Oj! En liten puck som tar på en... 3-1. Mjölby har reducerat mot Kumla samtidigt som Forsström spelar fram och då är det avslutet.
Oj, kyrigt gjort av Surawski. Och kommer Alexandrov mot Podzins. I anfall för Gats. Podzins. Nu kommer väl skott från Kjellman som inte får träff på pucken. Ragnevad håller den. Biskulin kommer. Forsström finns framför kassen. Han tar emot pucken men Lindell är där och stör. Nu då Forsström en backarräddning. Men det är svagt från Hanehals och Gats får dock inte undan pucken. Rosakoff. Skott som Surawski så små. Och så ligger pucken löst. Måste vara väldigt nära en Hanehals. En Gatsutvisning när Backman blir ju lite hållen där. Nu då Emil Backman och då sitter 1-0 för Hanehals. Det blir för Gats att jaga lite grann då. Och så slarvar han ordentligt Gats-spelaren. Som var Ols Kjellman och så stolt. Emil Backman kan inte ta emot det riktigt. Då kommer Alexandrov i friläge mot Ragnevad. Alexandrov och han håller den där pucken Isak Ragnevad. 10-14 i skott här. Det innebär att vi har helt lika 26-26 i skott med det Hana som leder och vi har en Hana-spelare som jag ser står där nere. Är det Robin Sundman möjligtvis som står där och väntar på att bli intervjuad? Robin, vad tycker du om den här andra perioden? Jag tycker den är bättre än första. Bra fart och men jag tycker som de har fått sina lägen. Jag tycker vi bjuder mycket på lägen som de inte behöver egentligen, men jag tycker det är en bättre period än första. Det kändes som att det hettade till ganska tidigt i den andra perioden och det blev mer fysiskt spel lite som du är inne på. Ja, stämmer. Vad tänker du nu då? Ni fick ett ledningsmål här också och har med er in i tredje perioden. Hur ska ni ta er an nästa period? Nej, oerhört viktigt. Vi får ju försöka jobba lite mer, spela lite enklare, som jag sa innan. Vi bjuder lite mycket på att de får lägen och så, men jag tycker vi ska fortsätta med vårt pressspel och jobba ner dem så att de minimerar deras lägen helt enkelt. Tack för att du stannade till Robin Sundman och lycka till här nu i nästa period. Tack. Och då såklart David Oja med blir den givna frågan. Underläge 1-0, hur ska ni vända på det här? Vi måste bli tuffare. Vi tar inte riktigt kamperna framför deras kasse. Målvakten släpper rätt mycket returer, men vi är inte riktigt där. Vi måste in i hetluften där det händer. Det var ganska mycket mer fysiskt spel i andra perioden. Var känslan härifrån? Det är kvalserie. Det ska smälla. Det ska gå fort. Det ska vara lite grinigt. Det är då det är som bäst. Men det är bara att... vi måste tuffa till oss ännu mer, för just nu så får vi stryk. Finns det någonting ni kan göra bättre när ni kommer i avslutningslägen också? För Ragnevad är ju strålande i kassen, men det känns också som att er avslut bitvis har lite mer att önska. Ja, jag tycker vi gör han bättre än vad han är. Jag tycker han är ganska kompakt och vi skjuter mitt på han, kan jag tycka. Måste försöka få någon liten rörelse i sidled eller liknande och få en lite ur position för att, han är duktig i målet, så är det bara. Tack för att du stannade till David och lycka till med den tredje perioden. Tack. Välilla som kan ta undan pucken för Hanna till Ramqvist. Ramqvist tittar upp. Vad ska han göra då? Ja, då går Välilla djupt ner. En liten tryckare av Skoglund. Orbing, 2,5 minut kvar nu. Sundman. Välima. Sundman. Ja, här inne är ju sekunderna iväg för Gats. Schelin. Men de får inte oja med undan pucken riktigt. Surawski ute och då blir det en situation som blir konstig. Robin Sundman gör 2-0 för Hanehals. Robin Sundman hinner före Surawski på den där pucken. Och gör 2-0. Vi ser situationen. Den ser ju lite märklig ut. Se om vi får ytterligare att det rullar en gång till när Robin Sundman gör 2-0. För Hanehals
Turavski ligger kvar på isen. Vi ser pucken kommer. Sundman, han är ju före på den där, men det är ju pååkningen precis efter att han når pucken som är det olyckliga. Och frågan är då vad som hände med Simon Turavski. Vi ser att han ligger där. Vi ser situationen igen. Schelin missar ju passningen till Ojame. Eller Ojame missar mottagningen. Och så kommer pucken och Turavski bestämmer sig för att ge sig ut men hinner inte fram. Sundman är före och sätter 2-0 och målet är gjort där. Men Turavski, ja, vi ser, han får en rejäl smäll där. Det finns ju inget fult vad jag kan se i Robin Sundmans agerat, utan han sträcker sig efter pucken och är ju först på den. Och det blir ju inga heller protester från Gats, utan olyckligt Turavski som förhoppningsvis då inte har drabbats av någonting allvarligt. Nu har han ändå pucken, Nelly till Nikita Rein, tillbaka till Nelly, men Ticka gör ju sekunderna väldigt fort, bara 22 sekunder kvar nu Alexandrov. Men det ska göras 2 mål. Nu kommer avslutet och pucken ligger framför Isak Ragnevald som räddar. Och han gör ju en väldans fin match. Isak Ragnevald som får tag i den där pucken med 15 sekunder kvar. Och lyckas ta den. Och då får vi... vi kommer få en tekning då ner hos Isak Ragnevald som kämpar och sliter. För att få hålla nollan nu, och han har bara 15 sekunder kvar för att lyckas med det. Ja, Hanhals får den bästa inledningen man kan få. Även om nu möjligtvis Alexandrov skjuter, men Hanhals får undan pucken. Det är 5 sekunder kvar. Det börjar jublas. Målvakten Oliver Eriksson står inte kvar, men Hanhals lyckas väl inte peta in och mer puck i tom målbur. Matchen slutar 2-0 till Hanhals som får en toppen inledning på det här kvalseriespelet. En första seger, den tar man borta mot Gats. Man gör det med 2-0 till slut och till mångt och mycket en ganska jämn match.